Ja, jag har bott faktiskt med tre riktigt stora legender som jag har minnen från. Det är ju egentligen Rydmark och jag bodde i många år. Vi har haft mycket kul och Robert Pankowski och jag har bott i många år. Sen hade jag äran att bo med Micke Lindholm, häsen uppe i, som hade bokföringen i plastpåsen och satt på nätterna och skötte sin möbelfirma uppe i Gävle. Då. Så att, det är så mycket som har hänt och men det var ju annorlunda då. Då var det ju... Det var inte frågan om att gå och lägga sig klockan 11 alltid. Det var ju andra saker som var minst lika viktiga som hockeyn. Men på något sätt när det blev dags så tittade vi varandra i ögonen och bet ihop. Liksom. Jag har bott lite med lust också. Så att det kunde hända mycket saker på den resan eller på de här resorna. Men samtidigt på något sätt så har vi alltid respekterat varandra och skött det och haft jävligt roligt ihop. Det tror jag är viktigt oavsett vad man gör. Glädje och... Det ska vara, för då är det lättare när det drar ihop sig och vi ska ut i krig. Att har man kul bredvid så kan man, då kan man göra någonting för kompisen. Det var många tävlingsmänniskor och många som ville vinna. Och jag tror samtidigt så här att för att lyckas så tror jag man måste skilja på nu har vi kul, nu kör vi. Vi hade ju en tränare, Lennart Kjellén, som tog med och han sa ju så här, jag vet grabbar att ni måste gå ut men det är inte bättre än att åka till Köpenhamn. För det är ingen som känner igen er. Så att det var på den nivån. Då.